kallade supportrar efter krogbråk. Även Tamandi med startelvan. Nu var det andra spelare som hamnade i fokus. AIKs Wilton Figueredo låg bakom det mesta. Perfekt passning till Daniel Tjärnström. Och visst borde AIK-kaptenen gjort 1-0 här. Helsingborg tog över och det här var snyggt. Rashak Omotoyossi klackade till Fredrik Svanbäck. Svanbäck hittade ribban och väntar alltså fortfarande på sitt första mål i Allsvenskan den här säsongen. Makalöst att det fortfarande var mållöst på Olympia, men det blev ändring på det efter att Henrik Larsson knuffat som kull av Niklas Karlsson. Karlsson som tagit sin nåder av tränare Norling. Regelbrott tyckte domare Eriksson. Larsson tog hand om straffen själv. Hur säkert som helst, mitt i mål och 1-0 för Helsingborg i 19 minuten. Baxter glad och engagerad vid sidan. Säg till dem! Det var verkligen en händelserik första halvlek mellan två lag med storsegrar från veckans UEFA-kval. Norling valde en av sina argentinare på topp. Valet följde på Ivan Obolo och snacka om feeling från Norling. Och så också från Obolo, kvitterat 1-1 i 33 minut. Passningen från Wilton Figueredo som inte nöjde sig med en assist utan också gjorde så här. 2-1 via Helsingborgs back i 44 minuten och ledning för AIK. Helsingborg gick för kvittering i början på den andra halvveken, men det var trötta ben och trötta hjärnor. Rashak Omotoyossi nickade utanför från nära håll. Det blev AIKs kväll det här på Olympia. Lukas Valdemarin fick speltid på slutet och stötte in sitt första allsvenska mål som betydde 3-1 för AIK. Kenny Pavey och Patrik Karlsson förarbetade. Helsingborg fick in en reducering på slutet. Det var Andreas Jakobsson som nickade in målet från nära håll, men AIK vann rättvist med 3-2. Och gjorde det inför 13 581 åskådare på Olympia. Trots förlusten har Helsingborg gjort flest mål på hemmaplan av alla lag i Allsvenskan hittills i år. AIK har 5 man på en diger skadelista.